Vi åtnjuter en levnadsstandard här i Sverige som jämförelsevis är en av de högsta i världen. Här bor 1,5 promille av jordens befolkning. Är vi så få därför att ingen vill komma hit? Tro mig, det är många som vill komma hit. Är de då inte välkomna hit? Den frågan överlämnar jag åt er väljare. Du, jag fick ett samtal här och de har hittat en troligen självmördad man i en godsvagn i Polen. I Polen? Ja, den polska polisen menar att själva döden, ja han sa så, själva döden inträffade när den här godsvagnen var här i Ystad. Så nu är kroppen på väg hit igen. Ja, jag visste inte vad jag skulle säga. Vem pratar du med? Ja, det var någon tjänsteman på UD. Själva döden. Kurt, vad är han? Ja, han är ledig den här veckan. Utkompad. Börjar du svensk, parkera. Okej. Ja, det är den här lokalen då som de har bokat. Guldrummet. Ja, det är lite guld där uppe i taket. De ska visst ha någon fest här på söndag. Socialdemokraterna. Valvaka? Det är ingen som har sagt till oss var någonstans i hotellet det är bombhotat. Nej, det är ingen som har sagt till oss heller. Det är klart det har väl kanske med sossarna att göra. Ja, det är inte så ovanligt innan ett val, så vi ska göra en säkerhetskoll. Men jag skulle behöva en lista på de andra rummen som är bokade också. Okej, av Socialdemokraterna då? Ja, just det. Sorry, det tog lite tid. Hej. Hej. Okej, du jobbar här. Ja, jag visste inte heller att... Att du jobbade här. att du... är du också polis? Ja. Nej, vi kanske ska... Kom du hem sen och så? Nej. Ni kanske har ett ställe där ni förvarar kvarglömda saker från gästerna? Ja, visst. Här borta. Kan vi börja där då? Hallå. Vi brukar behålla en tid om vi inte lyckas få tag i ägaren. Det är ingen som behöver en mobilladdare. Nej, inte jag. Du kanske behöver en extra laddare. Ja, ni får säga till om ni behöver hjälp. Jag kunde väl för fan inte veta att hon jobbar här, eller? Och du kom hem och så... Ja, det räcker nu, okej? Det var ingenting. Vi var fulla, det var tråkigt knull och det kommer inte hända igen. Jag är bara människa för fan. Och du har väl ingen anledning att lägga dig vem fan jag sätter på, eller? Här. Listan. Hej du, vänta. Kom hit. Det är en hel packning här. Ja. Ja, han bara försvann. Ja, det var ingen smitning eller så. Han hade betalat och så var han bara borta. Vem är han? Ja, en svart man. Kroppen har förts hit från Polen och svaret på en hel del frågor lär vi få från rättsmedicinska under dagen. Det rör sig alltså om en färgad man, svart. Och hur förmodar man att han har tagit livet av sig? Han ska ha skjutit sig till döds. Med vad? En revolver. Tack. På hotellet hade de ett kvarglömt bagage som tillhörde en svart man. Solängens äldreboende. Är det någon som vet var det ligger? Inte nu. Det är bra. Åk till hotellet och hämta det bagaget då. Ja. Här. Var är det ifrån? Nederländs, Holland.
Beje-älgen. 4 stämplar från Liberia. Ja, det är väl därifrån han kommer. Fattig med drömmar om Europa. Blir sedermera holländsk medborgare. Ja, det är ingen dålig utveckling. Men Beje är inte riktigt nöjd i alla fall. Så han beslutar sig för självmord. Ystad verkar vara en bra plats att dö på, tänker Beje. Han har aldrig varit i Ystad så han tar sig hit. Tar in på ett hotell kanske ett par nätter. Med sin trumma. Och sen kryper han in i en godsvagn och skjuter sig. Vad tror du? Lägg av. Längden stämmer. Hårfästet. Ja, det är han. Du är säker på det? Ja. Öronformationen är identisk och särpräglad. Han avled av ett skott mot ansiktet som trängt in i hjärnan eller exploderat på 6 till 9 centimeters avstånd från ingångspunkten här vid okbenet. Det är ingen vanlig ammunition som har använts. Självmord? Nej, absolut inte. Han är träffad på minst 3 meters avstånd. Ja, backa till och säger stopp. Jag kommer inte fram på mobilen. Det måste vara något med nätet. Okej. Mordet skedde någon gång natten till igår. Mellan 01 och 05. Ja, tack. Men vi tar resten när du kommer in. Klart slut. Ja, mamma hon är virrig nu. Vet du. Hon kan inte bo ensam hemma längre. Nej. Nej. Men hon är tydligen inte tillräckligt dålig eller somatisk eller dement. Nej. För att Solängen ska ta hand om henne. Det... Här är blod. Nej. Ja, och nyligen var jag på ett annat ställe och där tyckte de att hon var för dement så de skulle ta hand om henne. Ja, Svartman, öppna. Ja. Vad gör man då alltså? På det förra stället var hon för bra och här är hon för dålig. Ja. Ja, säger de kärringarna då. Kan ju titta till henne själv lite grann då och då. Ja? Nej, det är dåligt. Dåligt? Ja, säg till om jag ska komma upp och hjälpa. Du, det är fan ta med skandal. Här arbetar man och betalar skatt för att sånt där ska fungera. Ja. Det var ju så det var meningen. Va? Det var ju det som var själva överenskommelsen mellan den här samhället och mig. Här har ingen blivit skjuten. Flytta på det. Nej, det är som min mamma har ju precis blivit... Ja, vänta. Här är mera blod. Ja. Så har vi den här lilla godingen. Första prognos lyder som följer. Han blir skjuten där, härifrån. Förmodligen är förövaren också skadad. Skottlossning kan ha förekommit. Sen blir offret placerat inne i godsvagnen minst 20 minuter efter mordet. Lunch. Hade du också en mamma, sa du? Ja, hon har faktiskt fått plats på det där hemmet. På Solängen? Ja. Förlåt.
Det var som fan. Alltså mig var det en rätt brokig resa. Ja. Jag var inte direkt någon broiler. Jag började som gruvarbetare. Gruvarbetare? Du? Ja, det trodde du inte. Jag vet inte, det var någon slags fascination. Åka flera 100 meter ner i jorden. Men sen blev det min skola. Jag tänkte, ju mer vi slet, ju mer vi fick upp ur gruvan, desto rikare blev andra. Och du blev polis. Jag har faktiskt tänkt söka upp det ibland, men så har jag tänkt att du har så mycket att göra. Så det... Det är samma här, faktiskt. Ja, så blir man ju osäker på om folk vet vem man är. Jag var ju bara här på somrarna. Hur är det med det då? Gör det bra? Ja, åldern då. Jag åkte på en infarkt för 2 år sedan. Så jag måste ta det lite lugnare. Och det är svårt. Mm. Men du går med. Jo. Fast jag har väl haft mitt skit också. Min doktor säger att nu är det dags att betala tillbaks vad du har lånat från framtiden. Kenneth, du får ta och titta på de här grejerna igen. Om det är någonting att spara. Jag har fått besök, Maj. Vill du komma och hälsa? Hej. Det är min hustru Maj. Kurt Wallander. Kurt. Har det hänt något? Nej, jag såg annonsen. Ja. Vi är gamla barndomskompisar. Märkligt, va? Vad lustigt. Apropå slänga. Jag måste visa dig en sak. Kom. Nej. Nej, men du. Är den här vi cyklar till Malmö med? Det är den här. Helt otroligt. Va? Ja. Har du sparat den här? Ja, den här kommer jag att ta fight om. Alltså. Vissa saker slänger man icke. Eller också kan du följa med huset om du köper. Men då får du hålla den pumpad nästa 50 år. Åh, fan. Ja. Ja, men du har väl bråda dag nu inför valet, va? Jo, det är därför det är så skönt att komma ut hit några timmar. Få lite perspektiv. Landa lite. Går det bra? Ja, visst, det går bra. Varför säljer ni huset? Vi har inte tid längre. Det är bara trist att se hur trädgården växer igen och putsen flagnar. Vi har ju grannar som ser till huset en del och så. Men nej, det går inte. Ja, sen får jag väl kanske lite mer att göra efter valet. Kenneth, har du visat runt överallt? Ja, nästan. Jag fortsätter med mitt, så kommer du och hjälper mig sen. Ja, visst. Man kan anta att det skedde här i Ystad, men jag vet inte hur säker den uppgiften är. Du sa att jag skulle ringa om det var något. Ja, det var väl bra att du gjorde det. Ja, det rör sig alltså om en svart man i 30-årsåldern. Ja, vet man vad det skedde? Ja, Nyberg är nere på bangården nu, så vi får se. Bra. God morgon, Ebba. God dag, Kurt. Du. Du har hund, va? Ja. Okej, du har en fråga. Man köper den på en kennel. Vad kostar den? Runt 10 000 får du en bra hund för. Vi ses senare. Det är den han hade i handen när de hittade honom. Ja. Nyberg hittade en hylsa. Vad är det för sorts? Det är en Nagant. Rysk militär och polisrevolver. Ser jävligt gammal ut. Det är samlarvärde på den där. Han hade flygbiljetter på sig också. Han skulle åkt hem igår morse. Från Kastrup. Tjena. Du, Svartman. Ta den här, lås in den i skåpet igen. Ja.
Ja, det verkar som det är mer än ett vapen inblandat. Ja, du menar skottlossning? Ja, vi har 2 blodfynd. Dels ett här och dels ett här borta vid tomhylsan. Ja. Någon hylsa där då? Ja, allting lämnar inte hylsor efter sig. Man kan ju utgå ifrån att vapnet han sköts med var det som stoppats i handen på dem. Och den mindre blodsamlingen där, det kan ju vara vad som helst. Slagsmål eller? Nej, det är inget spår i gruset. Och vi har gått igenom helt området här innan du kom. Och det finns inga släpspår fram till vagnen. Hörrni, hade det varit handgemäng och... det är svar från labbet. Det är 2 olika blodgrupper. Vi kommer att svara på de frågor som vi kan svara på av hänsyn till utredningen. Och nu följer en kort frågestund. Stämmer att det är en svart man som hittats mördad på Tävligt? Holländskt medborgarskap, afrikanskt ursprung. Svart. Svart hudfärg, ja. Vet ni något om motivet? Vet ej. Kan det vara ett rasistmord? Vet ej. Bodde den mördade på flyktingförläggning? Som jag sa, holländskt medborgarskap, afrikanskt ursprung. Finns det rasistiska motiv till mordet? Alltså, som vi precis sa så vet vi ingenting om motivet. Kan mordet ha någonting med årets valrörelse att göra? Vad gör vi? Ingenting. Fortsätter som förut. Har du inte fattat? Han är ju död. Ja, han är död. Men det är väl knappast någonting du beklagar efter vad han har gjort. Eller hur? Eller hur, Kenneth? Jag vet inte. Han är död, Kenneth. Det kan inte du göra någonting åt. Förresten så har du inte tid att tänka på det nu. Så. Du. Ja, jag skulle vilja anmäla en sak. Jag skulle vilja anmäla mig själv. Jag förstår. Ni kanske kan sitta ner och vänta ett par minuter så kommer det strax en polisman som ni kan tala med. Ja, okej. Tala ut med. Mm. Det är ett mord det gäller. Mordet på Negern. Jag ringer någon med en gång. Ja, hallå? Och jag skulle vänta där då, vid godsvagnarna. Jag skulle köpa vapnet av honom för 3 000 kronor. Ja, jag visste ju inte. Jag hade ju ingen aning att det var en neger. Stinkande riktig neger, va? Ja. Så fick jag vapnet. Det var något gammalt jävla konstigt skitvapen som han skulle sälja. Men han hade 2. Han hade 2 pistoler och jag ville ju ha det andra istället. Jag ville ju ha det, va? Och sen... Ja, så minns jag inte. Jo, han hade fått pengarna, stoppade dem på sig. Så var det, ja. Det var då som jag såg det där andra vapnet. Och jag ville ju ha det, va? Men han vägrade. Så jag hotade honom. Måste döda svartingen. Döda honom. Och då sköt jag. Sen bar jag in honom i en vagn. Stoppade mitt vapen i hans hand. Tog hans vapen och stack. Jag dödade Negern. Varför kommer du hit och erkänner ett mord? Jo, men vad är det för mening att döda en neger om ingen får veta att jag har gjort det? Jo, det är ju som det där med höjdhoppan. Hur då menar du? Ja, som slog världsrekordet. Men ingen såg det. Gav det något på hotellet? Nej, inte mycket. Man har knappt sett till honom. Han betalade rummet kontant och så ringde han 2 samtal till ett kontantkort som var sålt i Holland. Där.
Tyst så. Skulle han ha ringt till sig själv då? Och då sköt du honom i bröstet, det var så du sa? Nej. Nej. I ansiktet. Mitt i någonstans. Ja. Och sen sköt han? Nej, först. Nej. Han sköt först. Träffade här. Sen sköt jag. Ja. Den andra pistolen som du tog istället, som var själva anledningen till att du sköt, var finns den nu? Jag kastade den i havet. Jag kan visa. Hur var han klädd, han som du sköt? Ja, det är svårt att säga. Det var mörkt. Du vet. Jeans. Träningsjacka. Förhöret avslutas 10:35. Arrestera honom. Ja, Husse har gjort en sak, förstår du. Men jag kommer till dig sen, Sammy. Jag kommer till dig. Du, gå och ordna plats åt honom så länge. Och sen glöm inte blodproverna. Han kan inte bo ihop med andra hundar på något ställe. Det går inte. Arvid, jag ska ta hand om honom. Jo, men han är väldigt rädd för andra hundar. Men vi har tagit hand om hundar. Och ni kan inte straffa Sammy för mina misstag. Det kan ni inte göra. Det är inte hans fel att han är i den här situationen. Ja, vi har kollat upp honom. Han har suttit flera år på Säter efter att ha huggit ihjäl sin mamma. Ja. Utsläppt sen 2 år. Det är bara det att jag tror inte ett skit på vad han säger. Så vi måste fortsätta att leta. Ja, de ringde från Stockholm och då borde de skicka hit en utredare från Rikskrim som kommer att leda det här fallet. Ja. Vänta nu. Ja, men det är så det blir. Ja, det är väl valet och bombhotet, antar jag. Jag vet inte om de vet något som de inte vill berätta. Ja, men de måste väl för fan berätta, annars kan vi inte... Ja, men det vet du väl att de inte kommer att göra. Ska ni ha skjuts? Nej, vi går. Vad är det för killar då som kommer? Ja, de kommer nästa vecka. De skickar ner en kille. Jag vet inte, Farsan tror han heter. Så den här afrikanska danskursen håller till i våningen ovanför. Dunsar i golvet. Ja. Du såg honom stå där och se på. Ja, på valmötet. En svart man. Sieg Heil. Du är säker på att det var så han sa? Sieg Heil? Ja, okej. Ja, så en hypotes är att han har lånat ut telefonen till någon. Det fanns ett inspelat meddelande på telefonsvararen. Ja, vi vet ju inte vad han säger, men något är det ju. Det är Diao. Jag är i Sverige. Jag har sett Svettmannen eller Svettiga mannen eller något sånt. Jag vet inte. Det är afrikansk-franska. Du måste komma hit. Och så säger han, jag ringer igen. Ser du? Okej, den här Svettmannen, kan det vara Arvid? Nej, för det här samtalet ägde rum innan Arvid ens fanns med i bilden. Enligt Arvids egen utsago så var det första gången de träffades, det var vid mordtillfället. Och man får väl lita på honom. Eftersom han kommer frivilligt hit och erkänner. Annars vet jag inte var vi har hamnat. I Beijes bagage så fanns det en trumma också. Det är väl ingenting man släpar omkring på om man inte använder den. Jag får tips om en afrikansk dansgrupp som brukar ha svarta trumslagare. Jag tänkte kolla upp det. Bra. Och sen så har vi det här fotot, om ni tittar på det. Om ni ser på det så ser ni det är en vit man som står där i mitten. Och då är det så att den här lilla killen där skulle
enligt passfotot kunna vara mordoffret. Den andra killen då skulle kunna vara hans kompis. Ett tänkbart scenario. Han ringer i Sverige till den här killen, hans kompis. Och sen sett mannen. Jag vet inte. Vad vi har är mobiltelefon och det här fotot som kan berätta någonting. Martinsson, du kan väl be Svartman kolla upp vapnet och prata med dem som bor runt bangården. Och Linda Stefan, ni tar hand om dansuppslaget. Nej, jag har aldrig sett honom. Vad heter han, sa ni? Beje Algen. Nej, Diao var den sista kursledaren som jag hade. Han, Diao? Ja, Diao Amdi. Han reste hem i förrgår. Han skulle ha stannat i en vecka till dem, men vi kom inte överens. Han reste i förrgår, sa du, till? Liberia. Om han lyckades passa avgångstiden då. Ja, jag vet inte. Han bodde på Stadshotellet några nätter. Jag vinkar inte av honom, om man säger så. Okej, tack. Ja, det här är Farzan Keyhan från Rikskriminalen. Det här är Jan Martinsson, Linda Wallander, Stefan Lindman. Ja, om vi tar och sätter oss. Jag vill att vi arbetar tillsammans på det här fallet nu. Jag har all respekt för er och jag hoppas att ni kan komma och känna detsamma för mig. Den här jävla stockholmaren som sitter framför er, va? Tro mig, det är inte för att vi inte tror att ni klarar ett arbete som jag är här. Det är viktigt att ni känner det. Du, ska vi komma igång? Ja. Och då måste jag tyvärr börja med att tala om att ni har gjort ett misstag. Den mördade Beje Aljan var inte den som bodde på Stadshotellet. Han som bodde där hette Diao Amdi. Jag förstår att man kan tycka att alla svarta afrikaner ser likadana ut. Nej, förlåt, jag tar på mig det misstaget. Hans pass fanns där. Vi har en teori om att... Ja, det är ingen fara. Inga är gripna. Jo. En är faktiskt anhållen. Ja, en man har anmält sig och han har erkänt mordet. Vi har förhört honom igår. Okej, det här kände jag inte till. Varför sa ni inte det här med en gång? Sätt upp ett nytt förhör med mannen. På en gång. Varför skickar de inte honom? Vet inte. Vet du inte varför han är här? Jag går och snackar med honom. Helvete. Farsan. Farsan. Bara några ord. Du vet att jag har redan förhört Arvid. Det är inte han. Hur vet du det? Känsla, intuition, kalla det vad fan du vill. Varför sitter han anhållen i så fall? Därför vi kan inte bevisa att det inte är han. Vad är du, hans advokat eller? Nej, men vi har ju andra uppslag att gå på. Vi kan väl fortsätta med dem. Ursäkta, men jag vill själv bilda mig en uppfattning. Det kan du säkert förstå. Eller hur? Så han som bodde på hotellet är inte han som är mördad? Du funderar inte på att kolla vem som bodde på hotellet? Nej, men jag missade det. Det var en svart man. Jag tog för givet att det var han. Det ska inte hända igen. Okej, förlåt. Jag är säkert för samma tabbe. Tack. Det var skönt att höra. Nu har du varit sur ända sedan den här grejen med hotelltjejen. Får jag fråga dig en sak? Ja, visst. Är du svartsjuk? Nej, jag är verkligen inte svartsjuk. Okej, för att om du känner Nej, men jag något är sånt inte det. Jag ska inte lägga mig i vad du gör i fortsättningen. Vi gör som vi vill, eller hur? Det är väl bra? Eller? Ja, bra. Hur länge har du haft de här fantasierna om att döda svarta människor? Sen första gången jag såg en svarting. Malmö. 20 år. Varför har det dröjt så länge då? För att förverkliga drömmen? Jag har haft mediciner. Jag har varit inlåst på Säter. Fan vad det stinker kebab här inne. Hur går utredningen? Tack, bra. Har ni gripit någon misstänkt?
Ja, vi har gripit en misstänkt gärningsman som nu är häktad på sannolika skäl skyldig till mordet på Beje Alien. Vem är det? Ja, vänta vi får ta en fråga i taget. Av utredningstekniska skäl så kan jag inte säga mer än att vi har goda förhoppningar om att klara upp det här mordet. Vi har arbetat hårt och konsekvent, vilket på kort tid har lett till resultat. Den misstänkte gärningsmannen är i 40-årsåldern, tidigare straffad för våldsbrott och bostad i Ystad. Det är allt jag kan säga. Tack. Vi har fått svar på Arvids blodprov. Det matchar blodet på brottsplatsen. Det är som att säga att bägge kör Volvo. Han är häktad som synnerligen misstänkt. Åklagaren tvekar inte en sekund. Nyligen anmäld av en granne för ofredande. Informerade målsägande om att han hade ollat hennes dörrhandtag och skulle fortsätta att olla det dörrhandtaget tills hon stängde av sin avlyssningsutrustning. Målet avskrivet efter att den anklagade uppmanas att ta sin medicinering. Ja, men det har vi ju redan konstaterat att mannen är ett psykfall. Vad är olla för något? Ingen aning. Ja, det är när man stryker sitt könsorgan mot något för att kränka en annan person då den ovetandens kommer i kontakt med mannens kroppsutsöndringar. Fy fan. Och vidare fann jag att han suttit på rättspsykisk säter i 5 år efter att i 30-årsåldern knivdöda sin mamma. Utskriven för 2 år sedan. Han har varit medlem i VAM och Sverigedemokraterna samtidigt. Och så gick han ur alla organisationer såklart under tiden på säter. Ja, att han är ett psykfall gör ju honom inte mindre trolig som gärningsman. I alla fall inte i mina ögon. Tjena Bo, det är Kurt här. Du, en kort fråga. Vi har en kille från Stockholm här, Farzan Keya. Ja, vad vet du om honom? Nej, jag vet inte. Bilen är märkt. Ja. Någon slags märkning. Ja, en logotyp. Ja. Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Och sen svettige mannen. Nej, jag är trött. Jag ska ta en promenad hem. Ska du med? Vi går. Vi går mot döden var vi går. Nej, men du, säg inte sådär va. Kvinnan föder gränsle över en grav. Men du, kan du hålla käft? Endast djuret möter döden med öppna ögon. Packningen var kvar på hotellet. Bägge packningar. Jag har talat med hotellet. Den ena väskan var Jia Amdes och den andra var Beje Aliens. Hur vet du det? Ja, det var 2 necessärer. Så antagligen har han sovit över hos Jia någon natt. Och de på hotellet märkte ingenting. De trodde det var samma man. Jag menar svart som svart. Och det var väldigt lite saker i Beje Aliens väska. Som att han hade kommit hit för någon, ett kortare möte eller en snabb affär. Han skulle sälja ett vapen. Ja, okej, så han reser, flyger till Ystad för att sälja en pistol. Och vart tar då Jia vägen? Och den här svettige mannen, hur får vi in honom i alltihopa det här? Ja, men svettige mannen, det kan vara en kod eller vad som helst. Du, jag har talat med Bosse Gustafsson uppe i Stockholm om, lite om farsan. Aha. Ja, jag misstänkte väl att det var där skon klämde. Alltså, det är killen man skickar på heta fall. Det blir antingen ett snyggt och snabbt avslut eller så slutar det med en koagulerad utredning som man uttryckte det. Alltså, vill man inte ha sanningen, då skickar man farsan. Nej, jag tror att du överdriver lite grann. Ja, det är Linda. Hej. Ja, nej, det är ingen fara. Ja, vänta lite. Stefan! Det är den där bruden från hotellet. Ja, Stefan? Ja, hej. Va? Ja, nej, det är Linda, kollega. Ja.
Nej, jag har haft så jävla mycket på jobbet bara. Vi fick ett mord där. Du kanske har läst om det. Ja, jävligt otäck historia. Ja. Alltså, vi sitter och jobbar. Mm. Men vi kan väl höras imorgon då? Ja. Jag ringer dig på jobbet. Okej. Ät hundmat. Kan inte få grillad kyckling varenda dag. Kom, så ät. Kurt? Va? Jo, jag har hittat det. Det finns en agentrevolver licensierad på Carl M. Nilsson. Han är skriven i Spanien, men den ska förvinnas förvarad på en adress i Eslöv. Hallå? Hej. Jo, jag kollade han Carl Nilsson, vapensamlaren. Och han var legosoldat i apartheidregimen i Rhodesia under 70-talet. Och så på 80-talet så bedrev han militärskola på sina egna ägor. Och där ingick en del kända nynazister. Och den verksamheten har förekommit i flera utredningar, men han har aldrig fällts för några brott. Vadå, hur kommer den här Carl Nilsson hit? Han äger en Nagant-revolver, identisk med mordvapnet. Som Arvid påstår att han skulle köpa. L nummer 8893A. Bingo. Ska ligga här uppe. Vad fan var det? Jakt. Bockjakt. Så du kan ta det lugnt. Vänta. Kolla. Det här är inte gammalt. Jag vet ju inte hur många de har tagit, men är du ute efter vapen så lämnar du väl inte kvar allt det här. Ja, hej, Martinsson här. Du, det är bara att plocka hit påsar och puderrosor. Ja, de har brutit istället. Vill ni ha te? Nej, tack. Nej, tack. Linda har fått intrycket att jag och du var osams redan innan han tog in på hotellet. Stämmer det? Jag förstår inte vad det har med allt det här att göra. Var ni det? Är det bara för att han också är afrikan, eller? Det är bara att svara på frågan. Var ni osams eller inte? Ja, det var vi. Jag hade nämligen kontakt med den mördade Beye Alian. Jaså? Jaha. Men det är ingenting som... Nej, så vitt jag vet hade jag inte kontakt med någon afrikan medan han var här. Alian var afrikan med holländskt medborgarskap. Jaha. Vi håller på med en mordutredning här. Är du medveten om det? Linda. Ja, men jag vet ju ingenting har jag ju sagt. Ja, men vi misstänker det inte för någonting, så det är bara att svara på frågorna lugnt och sakligt. Varför var ni ovänner? Ovänner? Jag var ledsen. Jag var arg och ledsen. Vi hade ett förhållande, men han svek mig. Han gjorde slut. Och därför blev du arg? Jag blev ledsen, har jag ju sagt. Och arg? Han inledde ett förhållande med en annan kvinna. Vem då? Mia, en av medlemmarna på kursen. Men varför söker ni inte upp honom bara? Så kan han ju själv få berätta. Jag fattar inte vad detta har med saken att göra om jag och Diao var ovänner. Diao reste aldrig tillbaka till Liberia. Men han hade en biljett, jag köpte den själv åt honom. Ja, han kom aldrig till planet. Va? Men vad tror ni har hänt? Vi vet inte. Vi vet inte vad som kan ha hänt honom. Herregud. Hur var det? Alltså, vill han tillbaka till Liberia eller tror att han egentligen önskade att stanna här i Sverige? Jag vet inte. Jag var tvungen att inse att jag inte kände honom alls. Vad han hade för drömmar. Jag trodde att jag ingick i dem, men så var det ju inte.
Hur kan vi få tag i Mia? Jag hörde att hennes kille hade slängt ut henne. Det är allt jag vet. Du åker till killen så åker jag till Mia. Det tar 20 minuter. Jag vill inte att han ska ringa innan jag kommer fram. 20 minuter. Ta allting från början. Låtsas att du inte vet någonting. Okej. Hej, Linda Wallander från polisen. Jag söker Mia. Nej, hon är inte här. Hallå? Hallå? Ja. Mia. Ja. Visadspolisen. Kurt Wallander. Hej. Hej. Ja, Ja, stig in. Gumman, kan du ta henne? Får jag prata med tanten? Okej. Akvarellkurs heter det. Akvarellkurs. Hon vågade inte berätta att hon gick på sån där jävla infödingsdans. Alltså. Nu har jag ju fattat varför hon alltid skulle tvätta fötterna efteråt. En dag så följde jag efter henne och kom jag ner i den där jävla danskällaren. Alltså. Och där stod de. Han satte på henne som en jävla negerjävel som håller på med... Förlåt. Det är okej. Lugnt. Alltså jag trodde jag skulle kortsluta det här, men jag bara drog. Hon såg mig inte ens. Sen så kom hon hem. Glad som fan. Men hon kom inte långt över den här jävla tröskeln, det kan jag berätta för er. Alltså. Jag har inte berättat för barnen heller. Det fan kunde hon. Med min unge i magen. Är hon gravid? 2 jävla veckor. Förlåt. Jag nästan väntade mig att jag skulle höra av er. Alltså. Ja, det är väl Lasse som undrar vad jag är. Nej, Lasse verkar ha full koll. Det är den där Jiao Andi vi letar efter. Och så har jag fått intrycket att ni hade en relation. Nej, en relation vet jag inte. Ja, folk kör ju med det där uttrycket. Någonting ditåt då. Ja, vi hade en affär innan han for hem. Ja, det är just det. Han for aldrig hem. Så vi letar efter honom. Va? Har du hört talas om mordet på en annan svart man nyligen? Beye Alien. Ja. När träffade du Jiao senast? Ja... Lasse kom ju på oss då. Jag sprang efter honom och ville förklara, men han var ju så arg så att det gick inte. Och sen... Du sprang efter honom? Vadå? Danslokalen. Ja, okej. Jiao, berättade han någonsin om sin kompis Beye? Nej, vi pratar inte så mycket. Om du säger så. Jag letar faktiskt själv efter ett hus i det här området. Jag tycker det är väldigt trevligt här. Mm. På sommaren är det fint. Ja. Du, en sista fråga. Du tror inte att Lasse kan ha tagit sig för att hämnas på Jiao? Han är inte död heller. Ja, det vet vi ju inte. Ja, Lasse har inte gjort någonting. Lämna honom i fred.
Han har haft nog med skit. Okej. Han tror mig. Jag tror det. Tack ska du ha. Hej. Ja, hur var det där borta då? Inbrott, uppbrutet vapenskåp. Det är bara 2 vapen som saknas. Resten är kvar. Åh, helvete. Så. Bra jobbat. Ja, tack. Du, jag tänkte, den där andra killen, Jamdi, han och Beijer var ju kompisar. Sen blev det någon missämja däremellan. Någon otrohetsaffär eller vad det var. Innan jag försvann. Man skulle inte hålla det spåret varmt. Jag ser ingen anledning till det, som det är i nuläget. Han, ägaren till vapnet? Har fullt alibi. Befann sig i Spanien. Okay. Man borde inte snacka med honom? Jag snackar med honom. Han har blivit utsatt för ett inbrott. Sen vet jag att han har ett tveksamt förflutet, men det är inte relevant i det här fallet. 2 vapen blev sålda. Teorin stämmer ju bara om någon stulit vapen för att sälja dem. Men några lämnades ju kvar. Ja, men de kanske blev störda under inbrottet. Det ligger väldigt öde. Vadå, var du där när det hände? Okej, vad hoppades du på för teknisk bevisning för att binda den här killen till mordoffret och brottsplatsen? DNA kan fälla någon för ett brott. Men avsaknad av DNA-bevis, det friar inte någon. Mannens vittnesbörd fungerar som en indirekt teknisk bevisning eftersom den innehåller detaljer som bara gärningsmannen kan känna till. Det håller. Bortom alla tvivel. Ja, men du och jag känner ju till detaljerna. Det är inom utredningen. Hej Sami! Hej! Hej! Hej, jag har ingen godis. Vad har du i huset då? Han är bortrest. Känner du Arvid? Jo, han brukar komma med Sami till min affär. Jaha. Bor han här i huset? Ja, där. Han har glömt att släcka. Han släcker aldrig. Jo, men när han sover. Aldrig. Jag bor själv i huset så jag vet. Tänt dygnet runt. Hur verkar han? Lugn och samlad. Har han alltid tänt? Ja, han vill ha det så. Hela natten? Ja. Du, släck. Va? Släck. Okej, tänd. Öppna. Okej. Du, Arvid, jag har några frågor rörande mordnatten. Ute på bangården. Var det upplyst där? Ja. Du är rädd för mörkret, va? Ja. Jag tycker inte om mörkret. Det tycker jag inte om. Var det verkligen du som sköt honom? Ja, jag har ju sagt det. Flera gånger. Jag träffade mitt i ansiktet och så tog jag den andra pistolen och slängde den i vattnet. Det är bra Arvid. Så gott. Ni släcker inte, va? Nej, vi har tänt.
God morgon. Jag var hos Arvid på häktet igår och det kan jag tala om att den mannen är patologiskt mörkrädd. Han tål inte mörker. Okej. Och på bangården efter klockan 22 så är det kolsvart. Du har rätt, Kurt. Vi vet att det inte är Arvid. Vet du, den här hittade vi i Arvids lägenhet. En polisradio. Ja, jo, jag ser det. Ja. Den 12:e så var det avbrott i mobilnätet och så användes radion flitigt. Inte bara i operativa syften. Okej, sista loppet. Golden Stroke, vad säger du? Hon gick väl inte så bra sist? Nej, men då var hon förkyld. Jag snackade med tränaren, han tror på henne. Kör för det då. Vad är du? Ja, ute vid tågen här. Det ser ut som 2 personer kan ha blivit skjutna. Var du ute på rättsmedicinska? Ja. Ja, det är han. Var han träffad? Ansiktet någonstans. Men nu går vi vidare. Fattar du vad du har gjort nu? Va? Är du nöjd nu? Är du det? Är du nöjd? Fattar du vad du har gjort för någonting? Fan! Jag vill först att du ska veta att det här förhöret handlar om mordet på Beje Aljan. Och att du sitter här misstänkt för att ha varit inblandad i det. Jaha. Om du önskar så har du rätt till en försvarsadvokat under förhöret. Känner du till den rättigheten? Ja. Är det något du känner att... Nej, det tar väl bara mera tid. Nej, tack. Lasse, kan du redogöra för vad du gjorde natten nu mellan lördag och söndag? Jag var hemma, sov. Gick och la mig efter fotbollskväll. Okej, bra. Finns det någon vi kan kontakta som kan intyga det? Nej, barnen sov de med. Du lämnar inte hemma på hela natten? Nej, jag ska aldrig gå ifrån barnen. Det är bra. Har du aldrig gjort det? Gått ifrån barnen när de ligger och sover? Någon gång? Shit, vad fan. Ja, någon gång har jag väl gått ner till macken och handlat något kanske. Kanske. Har du eller har du inte lämnat barnen ensamma tidigare? Ja. En väldigt kort stund. Jag var utan snus för helvete. Jag kutade fram och tillbaka till macken bara. Okej, ta det lugnt. Ja, det är lugnt. Får se, macken. Hur långt är det till macken? Det är väl 1 kilometer ungefär. Knappt 1 kilometer. Och bangården? Hur långt från din bostad ligger den, tror du? Ja, det var på bangården i Ystad som mordet skedde. Ja, hur långt är det dit? Jag vet inte. Det är ett par kilometer. 1 kilometer och 400 meter. Det borde du veta eftersom du har jobbat där. Ser ut att vara vår man. Jag säger ingenting. Det var en fråga. Jo, men det är det nog. Jag tackar ut för idag. Och förresten, Arvid frågade efter sin hund. Du, jag hoppas inte jag skämt bort honom för mycket. Hur känns det att vara fri? Inget vidare. Jag ville bara hem till Säter igen. Var det därför? Ja. Okej, Arvid. Jag ska göra vad jag kan för att du ska få komma hem igen. Tack. Hej då. Vad håller du på med? Jag håller på att söka på den här förkortningen på bilen. Okej, varför gör du det på min dator? För att min har hängt sig. Okej. Förresten, du har fått mejl här. Okej. Från den där bruden på hotellet. Vadå, men då? Hon har skrivit en dikt, vill du höra? Nej, vänta nu, fan. Ännu kan jag känna dina händer mot min heta Men Linda, kropp. vad fan? Vad håller du på med? Vart ska du med bilen? Skulle du skita i? Hur fan ska jag komma hem då? Men ta in på hotellet. Du har väl rabatt? Jag kan inte tjafsa färdigt om det. Men vad fan, det är min bil för helvete!
Jävla idiot! Vad fan glor ni på då? Fan, inte klart. Får jag ringa mina barn och säga godnatt? Jag ställer en fråga, får jag det? Ja, precis. Han har motiv, inget alibi och sen så har han jobbat som barnarbetare. Ja, vänta. Du, jag återkommer. Ja, jag ska se. Jag har fått fram en del på honom, men det är inga dåliga grejer. Vad fan? Vi måste snacka lite igen. Det där var ju för fan för 10 år sedan. Jag står inte längre för något av det där. Ditt smeknamn var Nasse Lasse. Du var medlem i VAM. Kolla, jag har ju till och med tagit bort tatueringen. Många skulle nog påstå att ränderna aldrig går ur, Lasse. Vad fan, jag var ju bara ett barn. Farsan blev friställd och började sup ner sig. Jag visste fan inte vad jag skulle göra av all jävla ilska. Hur länge ska jag behöva straffas för den här jävla skiten? Jag står inte längre för de där åsikterna. Känner du till en Carl M. Nilsson? Ja. Berätta. Hur fick ni kontakt? Ja, han lät oss träna på hans mark borta i Eslöv. Oss? Träna? Kan du vara lite mer specifik, Lasse? Han tränade oss i VAM i militärövningar. Vi var ju några barnungar som lekte krig och revolution. Den här bilden publicerades i en artikelserie. Det här är originalet. Jaha. Ja, och där är jag. Och? Vapnet som du håller i är med all sannolikhet det vapen som dödade Beja Alian. Och vidare har du dömts för en rad inbrott i fritidshus. Om du tror att vi behöver ett vittne, fingeravtryck eller sånt där DNA, Lasse, då står du inför en jävligt obehaglig överraskning. Men det var inte jag. Ett erkännande. Ånger. Gott samarbete. Det skulle helt säkert lindra ditt straff. Mm? Låt oss säga att du skulle vara ute till att din dotter fyller 11. Istället för hennes 20-årsdag. Hur du väljer nu, Lasse. Lasse, Nasse. Det är något du kommer få leva med. Theo. No! It's me! We have to go. The police was here. But you said we'll have to wait until my arm is ready. Dio, the police was here. We have to go. Where? To Liberia. We can't go there. You see, they'll find out. They'll kill me. They'll kill us both. Shh. Nothing is going to happen. Remember, we got the money now. We're going to have a good life. A good life? I'm never going to have a good life. Mia, he is dead. Beye is dead. I killed him. I killed my best friend. And he shot you first. It's not your fault. Yes, it is. And what I did is going to follow me the rest of my life. You promised you're going to take care of me and the baby. Do you still feel the same way? Yes. Then you have to trust me. We have to go. In that case, you have to trust me. Give me the bullets. Give me the bullets. Come on. I promise I won't hurt myself.
Hej. Alltså, hej. Är det något som hänt? Nej, jag tänkte bara fråga om jag kunde sova här i natt. Ja, visst. Ja, jag satt här och jobbade lite. Ja, så svårt att sova. Vill du ha hjälp? Kaffe? Te? Ja, det är slut. Pappa? Jag tror jag har något. I Liberia fanns till in på 80-talet ett gruvföretag som heter Lamco. Drevs av amerikaner och svenskar. Kolla loggan. Och kolla här. Kenneth Nilsson. Oj. Hej. Hej, hej. Tjenare. Tjenare. Ja, jag undrar just vart du blev av. Ja, det har varit lite mycket. Du, här också. Du har inte ångrat det? Nej, huset får vänta. Jag kom för att fråga dig en annan sak. Vi fann den här bilden i den mördades packning. Jag tänkte att du har varit i gruvbranschen. Och det där företaget Lamco, det var ju verksamt i Liberia. Där den här mördade kommer ifrån. Kan det vara Lamcos logga som man skymtar där på bilen? Nej, det är omöjligt att se, va? Ja. Okej, tack så du ha. Ja. Jag tror du har någon som väntar. Ja, hej med. Hej med. Okej, kan ni alla lyssna? Ursäkta. Jag skulle vilja rikta ett stort tack till alla er här. Utan era professionella insatser och gedigna polisarbete så skulle vi aldrig vara där vi är nu. Bra polisarbete är aldrig en enskild medarbetarens insats, utan allas. Det vill jag att ni ska ha med idag. Skål. Ett stort tack till dig också, farsan. Tack, Svartman. Ja, jag hade väl önskat mig ett erkännande från Lasse redan igår. Nu är det inte säkert att vi någonsin får det. Men vi har ett åtal. Vi har gripit vår gärningsman och vi kan vända blad och börja på nästa arbete. Det är huvudsaken. Om ni ursäktar mig så ska jag ringa mina chefer och fortsätta berömma er. Om det blir en ledig tjänst där får ni gärna höra av er. Jag skulle inte tveka en sekund. Ta hand om er. Samma. Kan du komma med så ska jag visa dig något. Du har väl hört om honom? Vadå? Om sossarna vinner valet så blir Kenneth Nilsson socialminister. Jo, fan. Det förklarar varför farsan är här. Ja, vad vill du? Jag vill att vi fortsätter. Jag vill att vi går till grund och botten med det här. Och jag vill att vi gör det med ditt goda minne och utan farsan. Okej. Jag hade väl inte kunnat hindra dig. Så om en halvtimme så håller Kenneth ett torgmöte och jag vill att du, Linda, Stefan och Svartman, att ni går dit och lyssnar på honom. Och jag vill att han ska märka er. Okej? Så, bara iaktta honom. Kurt, jag minns att jag tog ett vittnesförhör tidigare som sa att han hade sett en svart man på Kens torgmöte. Han gav sitt telefonnummer också. Jag la in precis allt som han ska. Men det är ju inte här. Varför sa du inget? Ja, det är väl först nu som det verkar intressant. Är du säker på att du la in det? Ja, jag satt precis här. Ja, då är det någon som måste ha tagit bort det.
Vi kan inte i dessa tider av internationalisering och globalisering liksom strutsen stoppa huvudet i sanden och vända oss ifrån omvärlden och de som vill in. Ska vi inte ta in honom? Nej, vi väntar till imorgon och sätter spad på kåken. Låter han få hängborra lite. Du, Kenneth och jag, vi är gamla barndomsvänner. Så det här är ingenting jag gör med glädje. Stefan, du. Nu finns det inga papper på det här eller så, men Mia är i radhuset med ungarna. Lars ringde dit och sa godnatt. Okay. Och jag skulle vilja att du åkte till stugan där bodde och tittade till lite. Det är något konstigt med henne. Sa han till Lars att han såg Jao och Mia när de höll på. Ja. Men de såg inte honom. Nej, hon kom hem och var glad, sa hon. Jag tror på Lars. Men jag tror hon ljuger. Och varför då? Om en sån sak. Jag kan åka dit och titta. Ja. Men ser du något så rör ingenting. Okej. Du kan ringa mig hur sent du vill. Hej. Hej. Vad vet du om Kenneth Nilssons inblandning i mordet på Beja Alian? Vad pratar du om? Vad vet du om Kenneth Nilssons inblandning? Han är inte inblandad i något mord. Vad vet du? Vad vet du? Jag vet att det finns en koppling. Ja, men då vet du mer än jag. Har du raderat i utredningsfilerna? Och då talar jag om förhören som antyder en koppling till Kenneth Nilsson. Okej, jag har rensat en del ovidkommande uppgifter om honom, ja. Men han har inget med mordet att göra. Det är du säker på? Ja. Och så Färsan, jag blir rädd när jag hör dig. Va? Dra inte ner hela kåren i skiten, så är du snäll. Du vill väl vara en bra polis? Ja. Blir det bra? Klockan? 10:12. Det verkar vara full fart. Kolla. Vad fan skulle han döda en svart kille för?
natt i natt. Okej. Ska vi åka? Ja. Ja, hallå? Hej, ja. En påse från Harrods. Ja, visst, jag känner till varuhuset. Var det allt? Ja, vad fan ska jag säga? Du ber mig åka ut och leta efter någonting. Det är det enda jag hittar som sticker ut. Allt annat är bara skräp. Ja, hej. Ja. Nej, men det kanske inte är något. Att han jobbat för Lamco i Liberia, det säger ingenting. Sen hade han en dålig dag på torgmötet och grillat med sin fru. Men vad fan. Du, vi åker nu. Du kan inte göra så här, fattar du det? Vi har belånat huset, vi har ingenting kvar sen. Och du är för fan slut som politiker, förstår du inte det? Allt som vi har kämpat för, är det jag som gärna, är det... Den där bilden som du visar mig, det var jag och pojkarna på bilden. Beihe och Jiao, för länge sedan. Jag var tillsammans med Beijes mor. Jag drack rätt ordentligt på den tiden. Och ja, jag vet inte riktigt vad som hände. En kväll så grälade vi och jag slog henne. Pojkarna väckte mig sen, Beihe och Jiao alltså. Och då låg hon där på golvet, död. Det hade samlats en hel del människor utanför, men jag lyckades ta mig därifrån och hem till Sverige via konsulatet. Och sen så hörde jag inte mer. Ja, jag tog givetvis tag i mina alkoholproblem när jag kom hem. Träffade min nuvarande fru, Maj. Och så glömde jag det. Tyna bort. Ända tills jag träffade dem nu igen då. Ja, då, någon vecka sedan. Ja, träffa. De ringde på dörren, hade pistoler. Hotade oss. Ville ha 500 000, annars så skulle de skjuta mig, sa de. Det är klart att vi borde naturligtvis ha vänt oss direkt till er, men vi ville inte att det skulle komma ut. Vilka är vi? Jag och Maj. Jag berättade givetvis allting för henne. Och om det skulle komma ut så ja, då skulle ju allt det som hon kämpat för, allting som vi har kämpat för, det skulle gå åt fanders. Så att Maj ordnade pengarna och sen så läste vi om mordet. Det var ju förfärligt. Och det var därför jag ville prata med er, för att säga att mordet hade vi ingenting att göra med, ifall ni trodde det. Så hon gav dem 500 000? Jag trodde det var det. Skulden reglerad och sen så skulle de resa hem. Men vi vill naturligtvis vara så behjälpliga som vi kan i utredningen, det förstår du. Men vi är ju tacksamma om ingenting av det här kommer ut. Så det var Maj som tog hand om alltihopa det där? Det var hon som kontaktade, ja, vem man nu kontaktar för att kväva en mordutredning? Om man känner någon som har beslutsmakt över Säpo. Det var ett samtal då där de bad att vi skulle träffas. Var var det någonstans? Vid stationen. Bangården. Kan du berätta hur det gick till? Ja, jag kom dit och där stod de då. Jag satte ner pengarna och sa here's the money. Och sen gick jag därifrån. Vad var klockan då ungefär, tror du? Ja, mitt i natten. 1 någonting. Gick du hem eller? Nej. Tog bilen. Hörde du några skott?
Och pengarna, lagde de i en väska? Eller? Nej, jag hade en kasse, plastkasse. Från varuhuset Harrods? Ja. Mia har nycklarna till ett annat hus i närheten. Jag ligger säkert där och trycker. Är Mia i radhuset? Ja, Stefan, du tar hand om Mia och var rädd om barnen. Ja. Är Lasse, är han kvar i häktet eller? Ja. Ja. Då kör vi. Oj, hej. Akta nu. Akta, försiktigt. Drop it. Okej, grannhuset. Okej, radhuset. I never meant to kill him. He was my friend. I don't want to hurt you either. Just do as I say, okay? Okay. I want to come home. Home! Sluta leka nu, vi ska åka. Kom med mig. Sätt dig i bilen. Go! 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 Nej, för helvete. In i bilen. In i bilen. Vänta tills han satt honom vid sidan. Go! Go! Var är barnen? Barnen är säkra. De är säkra. Men var är de? Vi har dem här. Släpp vapnet och kom hit. No! Pick it up! Pick it up! Pick it up! Plocka upp det. In the car! Go! Go! Drive! Drive! Polisen!
Dagen före valet hoppar alltså Kenneth Nilsson av valrörelsen och Socialdemokraterna står utan en av sina frontfigurer. Det var ju socialminister han skulle bli, den tunge före detta fackpampen som blev Socialdemokraternas spjutspets i årets valrörelse. Och så idag, dagen innan valet, kommer plötsligt Vad sa hon i förhöret? Att hon brukar skjutsa dem hit och dit, till Karls hus, Kenneth, barngården. Att jag och Beijer blev osams därför att Beijer ville inte dela med sig tillräckligt av pengarna. Eftersom han tyckte att det var hans mamma som Kenneth hade slagit ihjäl. Och sen så råkade jag skjuta Beijer av misstag. Jag tror inte att hon ljuger. Men så hjälpte hon till att flytta på kroppen. Och då var hon ju redan insyltad. Och sen var hon tvungen att fortsätta med vansinnigheterna. Alltså tror jag att hon var riktigt kär i honom också. Men Kenneth slog ihjäl hans mamma. Linda, nu vet jag vad du tänker. Och det där är tyvärr redan preskriberat. Det var val idag. Gick du och röstade? Jaha, var det idag? Ja.